Tjena Simons, det är Therese och välkommen till en uppdateringsvideo på Katsylt. Som vi sa, vi trodde så är det här inte ett aprilskämt, det är en riktig server som kommer att öppna. Men när, vet inte jag. Det är så att företaget som jag har köpt IP:n av, jag har inte fått min IP av dem än. Det måste vara en dedikerad IP. Och de hade inga lediga i EU, de hade bara i US. Men ifall jag hade köpt den i US så hade servern laggat jättemycket och det hade varit tråkigt. Så i alla fall, Katsylt kommer att öppna någon gång. Jag vet inte riktigt när, men jag kommer lägga ut en video då. Och ja, jag hoppas att väldigt många gör det. Det skulle vara sjukt kul att veta, eller att se folk på den här servern. För jag var väldigt hårt på den. Just nu sitter jag och programmerar plugins till den. Gör minigames, kanske kommer vara några minigames som finns på servern. Och ja, det där är ganska fint också. En liten hög med kor. Så ja, det var bara det jag tänkte säga. Att Katsylt var inget aprilskämt. Den kommer öppna snart, men ni kommer få veta när. Så ja, ni får ha det så bra. Ja, hej då.